been away. Haven't changed, had much to say. But man, I still think them cats are crazy. They were asking if you were around, how you was, where you could be found. I told them you were living downtown, driving all the old men crazy. Så jag ska ta lite snack med någon, ett par stycken, så innan tränarna kommer. Första då, Gunnar Leidborg. Du har ju en väldigt personlig profil för oss i AIK, och vi pratar mycket gott om det när vi snackar, att du var lite slö på träningarna, men när det var match då hade du en benägenhet att spika igen målet. Kände du av att det var så? Ja, men jag var väl lite smartare än er. Ni åkte över hela jävla plan för jag den där pucken. Ni måste komma till mig. Det behöver inte vara så. Var det hårda skott så flyttar man på sig. Då kom det såna här gubbar och tog ut pucken ur målet. Och så talar de om hur många gånger så stod det där. Till och med de man tog talar de om i handlek om man tog någon. Jag glömmer aldrig, vi hade en träning med Lillpröjsan, tog hit när Washington Capitals var i Stockholm på träningsläger. Nej, förlåt. Jo, det var Washington Capitals. Nej. Winnipeg. Och just det, förlåt, just det. Det var Pröjsan som var i Winnipeg och tog hit Bobby Hall och fick träna med oss. Jag glömmer aldrig Gunnar, han sköt en handledare från bortre blå, vi håller där på kanten. Du hann inte se pucken, kommer du ihåg den här situationen? Jag hade väl glömt så att det är lite sen antagligen. Nej, jag kommer ihåg det, för jag tänkte så här. Jag tror mig att det till och med var en match, för han spelade back på powerplay, och jag tänkte, jag visste ju att han sköt hårt för han hade tränat med oss, men då tänkte jag, om man kliver ut lite, då måste han ju träffa en, men medan jag var på väg ut så kom pucken också ut, för att han var ju i relation till nog en av de bästa som på den tiden att skjuta pucken. Vi ses mer under kvällen här, vi kommer göra lite autografskrivningar på Fans Corner och lite olika aktiviteter innan matchen och sådär. Så att, smaklig måltid. Tack så mycket. Kul att du kom. You know that chick that used to dance a lot? Every night she'd be on the floor shaking what she'd got. Man, when I tell you she was cool, she was red hot. I mean she was steaming. And that time over at Johnny's place, well, this chick got up and she slapped Johnny's face. Man, we just fell about the place. If that chick don't wanna know, forget her. The boys are back in town. The boys are back in town. I said, the boys.